Vänta. Sakta. Bra. Sakta. Vänta, vänta. Så, fortsätt. Bra. Kom igen. Sex på. Bra. Är något där? Vänta! Vänta! Bra killen. Vänta. Är det något där? Va? Duktig kille då. Vad var det för något? Vad var det för något? Bra. Vänta. Får. Sex spår. Bra. Hitta. Sök spår. Ah, bra. Kom igen. Bra. Bra. Stanna. Stanna. Är det något där? Ja, men titta!
här. Va? Var det en gubbe där? Var det en liten pippi? Var det en liten pippi? Tack. Loss. Spår. Vänta. Är det något där? Va? Vad har vi där då? Va? Vad är det något? Vad är det för något? Visa. Visa. Ja, titta. Bra. Duktig kille. Det var bra, kille. Bra. Bra, kille. Bra. Sakta. Va? Är det något? Är det något här? Lita. Är det något här? Duktig kille. Ja. Vad är det för något då? Vad är det för något då? Bra, duktig kille. Bra. Jajamän, bra, duktig pojke. Där var det något. Bra. Ja. Ja, men det var ju något. Det var det ju något. Bra. Ja, bra. Loss.